I det här koordinatsystemet så har vi punkterna A, B, C och D utritade. Och om vi drar en linje från A till B och en linje som går genom C och D, är de linjerna då parallella? Och om två linjer är parallella så betyder det att de har samma k-värde, alltså samma riktningskoefficient. Och det är väldigt svårt att se, uppskatta med blotta ögat om de här två linjerna skulle vara parallella. Ser ut som de skulle kunna vara det, men det är inte helt säkert. Så därför ska vi räkna ut det algebraiskt och då jämföra de olika linjernas k-värde som de skulle ha. Och om vi börjar med att bestämma koordinaterna för alla punkterna, så ser vi att A befinner sig på minus 5. Så alltså A's x-värde är minus 5. Och y-värdet så ser vi att det befinner sig på minus 1. Så alltså har vi y-värdet minus 1. C har x-värdet, om vi drar ett streck upp till x-axeln, så ser vi att det ligger på minus 4. Och y-värdet, om vi drar ett streck till y-axeln, så ser vi att det ligger på 1, 2, 3, 4, 5, minus 5. B har x-värdet 4. Så x är lika med 4. Och y-värdet y är lika med 7. Och så till sist D har x-värdet 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och y-värdet 5. Så om vi har, för att räkna ut en linjes k-värde, så tar vi två punkter på linjen, bestämmer skillnaden mellan de punkterna och dividerar skillnaderna med varandra. Så formeln för det är k är lika med delta y genom delta x. Där delta betyder skillnaden. Så om vi börjar med linje 1, så har vi k1. Så har vi delta y, alltså förändringen mellan y-värdet, punkten B och punkten A. Så då har vi 7 som är y-värdet för punkten B. Minus, eftersom det är skillnaden vi vill ha. Minus 1 som är y-värdet för punkt A. Och sen dividerat med x-värdet för punkt B. Minus x-värdet för punkt A. Så 4 minus minus 5. Och 7 minus minus 1 blir 7 plus 1, vilket ligger med 8. 4 minus minus 5 blir 4 plus 5, vilket ligger med 9. Så då har vi att k-värdet för linje 1 är lika med 8 niondelar. Och för att ta k-värdet för linje 2 så har vi k2. Delta y genom delta x, då har vi y-värdet för d är 5, minus y-värdet för c, minus 5, dividerat med x-värdet för d som är lika med 7, minus minus 4 som är x-värdet för c. Och då får vi 5 minus minus 5, 5 plus 5 är lika med 10.
dividerat med 4 minus minus 7 minus minus 4 som är lika med 11. Och då ser vi att k-värdet för L2 är lika med 10 11 delar. Och som vi ser så är 8 niondelar inte lika med 10 11 delar. De är nära varandra, nästan lika stora, men de är inte exakt lika stora. Och det betyder att linjerna inte är parallella med varandra, utan att de förr eller senare kommer korsa varandra.